Anna Lindman Barsk och Lars Adaktusson har precis diskuterat hur kyrkan och religion överhuvudtaget tar plats i det, eller i medierna. Vad tyckte ni om samtalet? Anna? Det var spretigt. Ja, det var det. Stora frågor och relativt sett och kort tid, men många intressanta synpunkter tycker jag. Verkligen, jättespännande. Vad var mest intressant? Jag tycker att det är intressant att diskutera det som är lite grann utgångspunkten, just det här hur medierna hanterar frågor som handlar om religiositet i allmänhet och kanske frikyrkligheten i synnerhet då, där jag genom åren har sett väldigt mycket okunskap, jag har sett mycket fördomar och så att det där tror jag är jätteviktigt att lyfta i debatten. Anna? Absolut, det var ju därför vi var här och jag tror att, ska man titta rakt in i den eller ska man titta på dig? Gör det. Hur gjorde du? Ja, titta rakt in i mig och vi vill helst inte klippa massor efteråt. Jaha, jo men nu ska du få jobba ser du. Diskussionen om journalistiska metoder är alltid relevant. Och när det gäller religion så blir den extra spännande och brännande därför att det handlar om människors känslor. Och det vi säger om religion i tv och i media, det väcker känslor kanske på ett annat sätt än när vi pratar skattepolitik eller politik eller så. Och den okunskapen behöver vi prata mer om. Några lärdomar som kyrkan kan dra ut av det här samtalet? Aktiv i samhällsdebatten var väl också en åsikt som kom fram rätt mycket och från flera olika håll att kyrkan kanske har väl lätt för att sluta sig i sitt eget skal och inte delta i de stora frågor och i debatten som engagerar människor. Det betyder ju inte att man behöver ta ställning partipolitiskt men att röra sig ändå kanske i det politiska fältet och ha åsikter i frågor och driva frågor om värderingar till exempel och människovärde. Så det tror jag är viktigt. Om man känner sig felaktigt representerad, om man anser att Åke Green är inte den som ska representera min tro och mitt samfund i media, då måste man kliva fram och visa på att man är en alternativ representant. Medierna då, hur måste de ändra sitt beteende? Jag tror i grunden, som vi var inne på här också, jag tror i grunden att det handlar om att man måste ställa större krav på kunskap hos de journalister som bevakar den här typen av frågor, att de faktiskt vet vad har grundläggande kunskaper om de olika religioner, inte minst islam, så att man undviker den här typen av enkla felaktigheter som ofta förekommer och undviker också fördomar och sånt som är ett resultat av kunskapen. Hur ofta får du agera bollplank till kollegor som frågar dig om sådana här frågor, du som ändå är expert? Väldigt ofta får jag det och ibland så kan man bli förvånad över att det finns kunskap, så det är inte bara nattsvart, men väldigt ofta är det beklämmande och framförallt när det gäller islam, där är det beklämmande och där, det största problemet där är att det på de flesta reaktioner vet man inte att man är okunnig utan man tror att man har en kunskap genom att fortsätta reproducera de här bilderna. Vilka bilder? Av hur muslimer fungerar och att muslimer är en homogen grupp där alla tänker och gör likadant och där religionen styr allt de gör i sina liv. Kanon, tack så jättemycket. Tack själv.